Idag så var fokus på stort spel, lite taktiskt inför matchen på söndag. Vi var lediga igår så det kändes bra att vara igång igen. Alltid lite, så här, lite smårostigt i början efter en ledig dag, men spelarna bra förberedelseträning och sen så en bra träning överlag. Så jag är nöjd. Du verkar väldigt fokuserad och liksom tydlig i dina direktiv, i alla fall under uppvärmningsövningarna. Känner du att det liksom, tar dig lite extra nu när några dagar kvar bara? Nej, alltså man försöker alltid vara tydlig med direktiv. Så idag gjorde vi en lite annorlunda övning som vi inte gjort förut. Då är det viktigt att vara extra tydlig med vad man förväntar sig och vilka krav man har på spelarna. Så det var nog bara det. Det är både premiär den här veckan, så är det även ett transferfönster som stänger. Och det snackas ju mycket om att vi letar efter spelare. Finns det någon oro eller känner ni trygga med det ni har och vad som eventuellt är på väg in? Nej, det är nog ingen skillnad den här veckan mot hur det ser ut de andra veckorna. Det enda som skiljer lite grann är som sagt att det stänger om x antal dagar. Men vi jobbar ju kontinuerligt både med vår egen trupp och tittar lite grann om hur tillgängligheten är runt om i Sverige och övriga Europa och övriga världen för den delen. Så det är ett ständigt pågående arbete. Vad kan man säga mer om det? Nej, men vi försöker ha koll på spelare som har kontrakt som går ut nästa år och kontrakt som går ut i sommaren och hur det ser ut med våra spelare. Så det, vi jobbar på som vanligt. Det blev ju klart med matchdatum också till hemmapremiären mot Mjällby här igår. Vad tyckte du om reklamen och Oscar-bilden som kom ut igår? Jo, men reklamen är jättebra. Den är kanon och det ska bli spännande att följa inför varje match hur det kommer att se ut. Det andra att matchen blir flyttad, det är ju jättepositivt för alla Örebros idrottsintresserade. Att man inte ska kunna behöva välja mellan om man vill se på hockey eller fotboll. Utan nu finns möjligheten för många att göra både och. Och vi hoppas såklart på, även om det är en bit fram och vi har en premiär borta först, så hoppas vi såklart på mycket folk och verkligen att hemmapubliken har väl törstat lite efter allsvensk fotboll. Så jag hoppas att många kommer hit och kollar på den matchen. Om man vill se träningen imorgon då inför genrepet mot Vålerenga, när tränar ni? 10.15 ungefär, 10.20 kommer vi köra ett pass, ett rätt så klassiskt dag inför matchpass med 50-55 minuter ungefär ute på planen. Crespo, du var på hockey i veckan, var det roligt? Ja, jätteroligt. Jag är jätteglad att gå hockey vinna och vara okej. Jätteglad. Ja. Och de zoomade in dig på Jumbotronen. Jumbotronen? Vet du vad det är? Va? Jumbotronen? You know, the big screen? I was not focused on that. I was just watching the match, trying to mock my girlfriend because she's an AIK fan. So I was trying to mock her. So I was not focused too much on the screen. How was the training today then? It was good getting ready for the game, so it was good training, just easy pass, trying to just focus on more like on the offensive and the way we defend, so it was good. Yeah. Do you have anything to say to the fans that are going to Halmstad next weekend? Allah come till Halmstad, Allah till Halmstad, Allah fan till Halmstad. We're gonna give the best and we're gonna work as hard as possible. So just give your support. Allah come till Amsterdam. Oh. Quality, sir. Quality, sir. Ja, glädjande. Du var med och körde för fullt idag. Hur kändes kroppen? Jo, det känns bra. Jag är lite... När jag började in knät fullt så kände jag lite grann. Men det ska inte vara någon fara. Så jag har inte fått några bakslag på det jag gjort på hela veckan, så då känns det bra. Jag pratade med Axel tidigare. Det kändes lite som att det var lite högre ton i snacket, lite tydligare direktiv. Sådär. Kände du också det, att det var liksom en genrepsträning nästan? Generellt eller från mig? Nej, alltså generellt från tränarhåll. Ja. Att det ligger lite i luften, att det närmar sig. Ja, men det är klart det är så. Det känner väl alla. Men det gäller väl inte att bli för het heller, utan vi har ju ändå 10 dagar kvar till premiär, så... Det är väl som det ska vara vid den här tiden, tycker jag. Fick du mycket feedback på bilderna igår, eller? Nej, inte så mycket. Du är van? Jag är van. Men annars då, inför Vålerenga på söndag, laddad? Ja, det ser bli roligt. Hoppas jag får starta i alla fall. Men jag känner mig bra, så det borde vara grönt för mitt håll i alla fall. Jättebra! Vi kan kontrollen! Then I go out again! Lite mer taggat idag, eller? Vad närmar sig? Börjar närma sig, så är det ju. Det kommer vara ännu värre nästa vecka. Så att vi är på rätt spår. Det känns härligt att se. Det är sammanbitet och det är koncentrerat. Så man ser att vi börjar närma oss. Så är det.